En eremit som besökte staden en gång om året steg fram och sa: "Tala till oss om nöjet." Och han svarade: "Nöjet är en frihetssång. Men det är inte friheten. Det är era önskningar i blom, men det är inte deras frukt. Det är ett djup som ropar mot höjden, men det är inte djupet och inte heller höjden. Det är en burfågel som tar till vingarna, men det är inte innestängd rymd. I sanning, nöjet är en frihetssång. Jag önskar ni kunde sjunga den av hela ert hjärta. Dock vill jag inte att ni förlorar era hjärtan i sången. Somliga av era ungdomar söker nöjet som vore det allt, och de döms och klandras. Jag skulle inte döma eller klandra dem. Jag skulle låta dem söka. Ty de ska finna nöjet, men inte ensamt. Sju är hennes systrar, och den minsta av dem är ljuvare än nöjet. Har ni inte hört talas om den man som grävde i jorden efter rötter, men fann en skatt? En del av era äldsta minns nöjena med beklagande, likt fel begångna under rus. Men att beklaga sig är att svepa in sitt sinne i moln, inte att fostra det. De borde minnas sina nöjen med tacksamhet, liksom de minns sommarens skörd. Men tröstade de att beklaga, så låt dem där i finna sin tröst. Bland er finns de som varken är unga nog att söka eller gamla nog att minnas. Och i sin fruktan för att söka och att minnas skyr de alla nöjen för att ej försumma anden eller försynda sig mot den. De finner nöje i att försaka. Och sålunda finner även de en skatt, fastän de gräver efter rötter med darrande händer. Men säg mig, vem kan väl försynda sig mot anden? Kan näktergalen förgripa sig mot nattens stillhet eller eldflugan mot stjärnorna? Och kan er låga eller er rök bli till en börda för vinden? Tror ni att anden är ett stilla vatten som ni kan grumla med en stav? Ofta när ni nekar er nöjen lagrar ni endast begäret i er varelses gömslen. Vem vet om inte det som idag synes försummat endast avvaktar sin morgondag? Även er kropp känner sitt arv och sina rättmätiga behov och låter sig inte bedragas. Och kroppen är själens harpa. Det är er sak att ur den frambringa ljuv musik eller förvirrande ljud. Och nu frågar ni er i ert hjärta: hur ska vi skilja det som är gott i nöjet från det som inte är gott? Gå till era åkrar och era trädgårdar, så får ni lära er att det är ett nöje för biet att samla honung ur blomman, men också ett nöje för blomman att ge sin honung åt biet. Ty för biet är blomman en livets källa, och för blomman är biet en kärlekens budbärare. Och för båda, biet och blomman, är nöjet att ge och att ta emot ett behov och en hänryckning. Orfaleses folk, var i era nöjen, såsom bin och blommor.